Dios les bendiga, hermanitos. Gud välsigna er bröder. Un bello momento de adoración y alabanza que podemos dedicar un día a la semana, un momento especial para Dios. Det här är en väldigt fin stund som vi kan ge till Herren med pris och härlighet till Herren. Y algo también muy bonito fue el día de ayer que alguien más se bautizó. Och en sak som också var väldigt fint var igår då en till person har bestämt sig för att följa Herren. Ännu en i församlingen. Y me trajo a la memoria también cuando nosotros, cada uno de los que aquí se han bautizado, algún día también lo hicieron, se bautizaron. Och det får mig att komma ihåg och tänka på alla som en gång de gånger jag har varit med då någon har döpt sig och de gångerna man har döpt sig. Y hemos empezado a caminar con Dios. Och vi har börjat att gå med Gud. Y quisiera que leamos lo que la palabra de Dios nos dice, un pasaje muy especial en Éxodo 15, 22 al 26. Och vi ska då gå och kolla på en vers där det talar om en ting för oss. Andra Andra? Mosebok Andra Moseboken. 15, Andra Moseboken 15, vers 22. 22 till 26. Jo. Andra Moseboken kapitel 15, vers 22. Ahí dice el agua amarga de Mara. Y el Señor nos dice, e hizo Moisés que partiese Israel del mar Rojo y salieran al desierto de Sur y anduvieran 3 días por el desierto sin hallar agua. Y llegaron a Mara y no pudieron beber las aguas de Mara porque eran amargas. Por eso le pusieron el nombre de Mara. Entonces el pueblo murmuró contra Moisés y dijo, ¿qué hemos de beber? Y Moisés clamó a Jehová, y Jehová le mostró un árbol y lo echó en las aguas, y las aguas se endulzaron. Allí les dio estatutos y ordenanzas, y allí los probó. Y dijo, si oyeres atentamente la voz de Jehová tu Dios, e hicieras lo recto delante de sus ojos, y dieras oído a sus mandamientos y guardares todos sus estatutos, ninguna enfermedad de la que envía a los egipcios te enviaré a ti, porque yo soy Jehová tu sanador. I titeln är då det bittra vattnet i Mara, och det står följande. Därefter lät Mose Israels barn bryta upp från Röda havet, och det drog ut i öknen Shur. Under 3 dagar vandrade de i öknen utan att finna vatten. Sedan kom det till Mara, men de kunde inte dricka vattnet där eftersom det var för bittert. Därför kallade de platsen Mara. Då knottade folket mot Mose och sade, vad ska vi dricka? Men han ropade till Herren, och Herren visade honom ett slags trä. Han kastade det i vattnet, och då blev vattnet sött. Där fördelade han folket lag och rätt, och där satte han det på prov. Han sade, om du hör Herren din Guds röst och noga lyssnar till hans bud och håller alla hans stadgar, ska jag inte lägga på dig någon av de sjukdomar som jag lade på egypterna, ty jag är Herren din läkare. Padre Celestial, nos ponemos a ti, Señor, en disposición de nuestros corazones para aprender más de ti, Señor, que todo lo que aprendamos el día de hoy pueda ser asimilado en nuestro ser y pueda ser asimismo después practicado en nuestras vidas, Señor, porque todo lo que tú nos has escrito en tu palabra es para cuidarnos, protegernos, ayudarnos, fortalecernos, reconfortarnos y darnos ánimo en esta vida, Señor. Te agradecemos por tus palabras, asimismo pido por toda la congregación, Señor, que envíes tus ángeles para proteger este lugar, Señor, y que podamos aprender de tu palabra, podamos asimilarla, Señor. Asimismo, ruego por mi persona, Señor, para que todo lo que tú hables sea tuyo, Señor, no sea nada mío, Señor, que se mantenga pura tu palabra, tu sana doctrina, Señor, que somos personas que
te buscamos como hijos tuyos, Señor, de todo el corazón para aprender de ti. Gracias, Señor. En este pasaje vemos que si que tratamos de entender dónde está el pasaje, primero debemos tal vez ver más adelante qué es lo que sucedió. Och om vi vill... vad sa jag? Si queremos entender todo el Om vi vill pasaje, förstå hela kontexten så måste vi se längre framåt och se vad som händer. esto ocurrió cuando Moisés había sacado al pueblo de Israel de Egipto Och detta skedde då efter att Moses tog ut sitt folk, Guds folk, ut ur Egypten. y habían pasado el Mar Rojo. Och de hade gått förbi den Röda havet. De hade passerat Röda havet. Y si hacemos memoria, pasaron el Mar Rojo cuando se logró abrir el mar y todos pasaron. Och om ni minns rätt så kommer ni ihåg att då de passerade Röda havet så delades havet upp i två bitar av Gud. Es algo impresionante si quisiéramos imaginar ese evento en este tiempo. Det som skedde är väldigt imponerande och det hade varit verkligen en syn att se på om vi hade varit där själva. Y después de que habían pasado por el mar, el pueblo de Dios se sintió liberado. Och efter att de korsade det Röda havet så kände folket, Guds folk, sig fria. Si vemos ahí en Éxodo 14:31, Om vi istället går till Andra Moseboken 14, 31. Andra Moseboken kapitel 14, vers 31. y dice, y vio Israel aquel grande hecho que Jehová ejecutó contra los egipcios, y el pueblo temió a Jehová y creyeron a Jehová y a Moisés su siervo. Andra Moseboken 14, sista versen, vers 31. När Israels barn såg den stora makt som Herren hade visat mot egyptierna, fruktade folket Herren, och de trodde på Herren och på hans tjänare Mose. Dios les había liberado. Gud hade befriat dem. Ellos sintieron que debía haber un temor a Jehová. De kände att det bör finnas en fruktan för Herren. Y si continuamos, por ejemplo, con Éxodo 15, hay un cántico de Moisés y de María, dice. Och om vi fortsätter och läser vers 15 så ser vi att det finns en sång, en hymn för Herren. Y no vamos a leer todo el canto, solo vamos a ver uno de los versículos del canto. Vi ska inte läsa hela den här hymnen, den här sången, men vi ska se en vers, några bitar av den här sången. Dice en Éxodo 15:2. I Andra Moseboken 15, vers 2. Dice, Jehová es mi fortaleza y mi cántico, y ha sido mi salvación. Este es mi Dios y lo alabaré, Dios de mi Padre, y lo enalteceré. Herren är min starkhet och min lovsång. Han blev min frälsning. Han är min Gud, jag vill prisa honom. Min faders Gud, jag vill upphöja honom. 2 veces lo reconocieron como Salvador. 2 gånger så erkänner de honom som frälsare. Y en Éxodo 15:20 Och i Andra Moseboken 15:20 y María la profetisa, hermana de Aarón, tomó un pandero en su mano, y todas las mujeres salieron en pos de ella con panderos y danzas. och profetisan Miriam, Arons syster, tog en tamburin i handen och alla kvinnor följde henne med tamburinen och dansade. Había alegría en el pueblo de Dios. Det fanns glädje i Guds folk. Habían cantado, habían alabado, habían adorado a Dios. De hade prisat, de hade lovsjungit, de hade tillbett till Herren, till Gud. Y luego llegamos al pasaje que hemos leído de inicio, Éxodo 15, 22, 26. Och sen kommer vi tillbaka där vart vi läste i början av predikan i Andra Moseboken 15, vers 22 och 23. ¿Y qué es lo que pasó? Och vad var det som skedde då?
Habían estado 3 días sin agua. De hade varit 3 dagar utan vatten. Algo interesante, 3 días sin agua. ¿Qué produce el estar sin agua? Och det här är väldigt intressant då, för att de var i 3 dagar utan vatten. Och vad händer med människan då man är utan vatten? Si uno revisa qué dice la medicina acerca de estar deshidratado, Och om man kollar och söker upp det här och kollar medicinskt sett vad händer med kroppen då man är utan vatten. dice que puede causar náuseas, fatiga mental, fatiga física, Det står att man kan få illamående, man kan bli yr, man kan känna sig svagare, dolor de cabeza, mareos, ont i huvudet och att bli yr då. una sed intensa. En väldigt intensiv törst. Todo eso, imagínense, y caminando en el desierto. Och tänk på att allt det här skedde de här personerna och de var ute i öknen. Entonces la falta de agua, ¿qué era lo que nos muestra acá? Och vad är det bevisar att vara utan vatten? Que se presentó una gran necesidad para el pueblo. Och det är då att det fanns en stor behov av vatten i folket. Y la situación se complicó un poco más. Och situationen vart ännu bittrare senare. Si leemos en Éxodo 15:23, Om vi läser då Andra Moseboken samma kapitel och vers 23. y llegaron a Mara y no pudieron beber las aguas de Mara porque eran amargas. Sedan kom de till Mara, men de kunde inte dricka vatten där eftersom det var bittert. Därför kallade de platsen Mara. Imagínense, con sed, llegan a un lugar donde hay agua y las aguas amargas. Föreställ er här att ni är väldigt törstiga ute i öknen. Sen kommer ni till ett vatten som ni inte kan dricka. För att det var bittert. Una situación de desesperación. En väldigt kritisk situation. De har varit desperata efter detta. ¿Y qué pasó con todo lo que cantaron antes? Och vad hände med det de sjöng tidigare då? Allt det de sjöng. Dijeron que Jehová era su sanador. De sa att Herren var deras helare. ¿Dónde está todo aquello? Vart är alla de då? A veces en la vida de un cristiano, Ibland så händer det i det kristna livet los problemas nos agobian. att problemen tar över. Nos producen esa fatiga mental y física. Den orsakar den här svagheten och den här behovet av allting. Nos producen ese dolor de cabeza. Den orsakar huvudvärk. Esa sensación de deshidratación. Ja, det är den här vätskebristen som uppstår då. Y creo que cada uno que está aquí, algún momento ha llegado a esa situación. Jag tror att vi alla här har någon gång i sitt liv känt en sån här situation. Nuestro corazón se desespera. Våra hjärtan blir desperat. Nuestros ojos solo ven el problema. Våra ögon ser enbart problemen som vi har. Y nos hace olvidar cuando algún momento habíamos cantado, habíamos dicho que Jesús era nuestro Salvador. Och det får oss att glömma bort den stunden då vi sa att Herren är vår Gud, Herren är vår läkare. Nos hace olvidar pasajes como Juan 16:33. Den får oss att känna likt som i Johannes, att glömma bort saker och 16, ting som i Johannes evangeliet 16 33. i 33. Juan 16:33. Juan 16:33. Johannes evangeliet kapitel 16 vers 33.
16:33. Sista versen. Y dice, estas cosas os he hablado para que en mí tengáis paz. En el mundo tendréis aflicción, pero confiad, yo he vencido al mundo. Detta har jag talat till er för att ni ska ha frid i mig. I världen får ni lida, men var vid god mod. Jag har övervunnit världen. Olvidamos las promesas de la palabra de Dios. Vi glömmer bort Herren Guds ords löften. Si volvemos a Éxodo 15, nuestro texto base, Om vi går tillbaka till Andra Moseboken 15, det är vår grundvers, kapitel då. en el versículo 24, Och i vers 24. entonces el pueblo murmuró, dice, Och det står här att då knottade folket mot Mose och sade. contra Moisés. De knottade mot Mose. La palabra murmurar Ordet knottade en hebreo es una traducción de quejarse o disgustarse. och i den hebreiska om man översätter från hebreiska så betyder det att pina sig mot någon eller att ta och bli irriterad, likt irriterad på någon. Y el hombre está acostumbrado a quejarse. Och människan är väldigt van vid att irritera sig på saker och ting. Está acostumbrado a echar la culpa a una persona, Människan är väldigt van vid att ge skulden till någon annan, a una ocasión, till en situation, al clima. på klimatet. Siempre busca una excusa. Det finns alltid en ursäkt. Nuestra naturaleza es buscar alguien contra quien quejarse. Det är vår natur att vi tar och skyller alltid något på någon. Eller på något. ¿Y a quién se quejan? Och vad är det de blir irriterade på då? El texto nos dice a Moisés. Här står det att det var mot Mose. ¿Y quién era Moisés? Och vem var Mose då? Era el siervo de Dios. Han var Guds tjänare. Era una forma indirecta de quejarse contra Dios. Det var ett indirekt sätt på att irritera sig på Gud. Era prácticamente una rebelión hipócrita a Dios. Det var mer eller mindre en motsägelse. Att det var mer eller mindre att de gick emot Gud på det här sättet. Y sí, todos los problemas producen dolor, producen confusión en nosotros. Och om nu det onda att smärta och orsakar allt det här. Y si estudiamos la vida de Job, por ejemplo, Om vi studerar till exempelvis Jobs liv, Job perdió muchas cosas. så förlorar Job väldigt många saker. Perdió cosas materiales, perdió familia, Han förlorar familj och fysiska saker, material och saker och ting. y veamos solo un par de pasajes. Si él se quejó, Och då ska vi kolla då, om han vart irriterad på detta då, eller inte. si se quejó contra Dios. Om han vart arg mot Gud. Si vamos a Job 13:15, Om vi går till Jobb 13:15. Jobb 13:15. y dice,
He aquí, aunque él me matare, en él esperaré. No obstante, defenderé delante de él mis caminos. Se, han må döda mig, jag väntar inget annat. Då får jag försvara min vandel inför hans ansikte. A él no es que no le interesara su vida, Det är inte så att han bryr sig om sitt liv, sino que depositaba toda su confianza en Dios. men han gav all sin tillit till Gud. Sabía que su vida le pertenece a Dios. Han visste att hans liv var Guds. Si vemos en el mismo libro de Job, capítulo 1, versículo 21, Om vi istället går till samma bok, Jobb kapitel 1, vers 21. Jobb 1, vers 21. y dijo: desnudo salí del vientre de mi madre, y desnudo volveré a ella. Jehová dio y Jehová quitó. Sea el nombre de Jehová bendito. Han sade, naken kom jag ur min moders liv och naken ska jag vända tillbaka dit. Herren gav och Herren tog. Lovat vare Herrens namn. Frente a todo problema, él bendecía a Dios. Fastän han hade många problem så välsignade han Gud. Jobb kapitel 1, vers 21. 1:21. Ojalá tuviésemos la gracia de Job, que cada vez que hay un problema, vayamos a bendecir a Dios. Tänk hur det hade varit annorlunda om vi istället för att bli irriterade på problemen som sker så tackar vi Gud för alla problem och ting som händer oss. Ese fue el ejemplo de Job. Det här var Jobs exempel. Pero si vamos a Nuevo Testamento con Pablo en Romanos 5, Men istället, om vi istället går till Romarbrevet kapitel 5, 5 och vers 3. 3. Romarbrevet 5 och 3. Romanos 5, versículo 3. Y dice: y no solo esto, sino que también nos gloriamos en las tribulaciones, sabiendo que la tribulación produce paciencia. Men inte bara det, vi jublar också mitt i våra lidanden, eftersom vi vet att lidande ger tålamod. Todos los hombres de Dios se glorían en las tribulaciones. Alla Guds tjänare glädjer sig i alla de här bekymmer. Me refiero hombre y mujer, ¿no? Då menar jag både män och kvinnor. Si seguimos viendo más ejemplos de la Biblia, Om vi kollar igenom fler exempel i Bibeln. José, por ejemplo, Josef till exempel. Daniel, Daniel. fueron algunos arrojados al foso de leones, Han som vart nedslängd i lejonshålan. fueron encarcelados Som vart infängslade. injustamente. Och på ett orättvist sätt. Y ellos no hicieron ese reclamo. Och de klagade inte. Ellos más bien sabían del poder de Dios. Och de visste om Guds härlighet, Guds styrka. No se quejaban. De irriterades inte av detta. De klagade inte på detta. No murmuraban contra Dios. De klagade inte till Herren. Y si volvemos a nuestro texto en Éxodo 15, Och om vi går tillbaka till Andra Moseboken i kapitel 15. al versículo número 24 y 25. Och om vi läser vers 24 och 25. Entonces el pueblo murmuró contra Moisés y dijo: ¿qué hemos de beber? Y Moisés clamó a Jehová. Ahí nos quedamos. Luego seguimos. Då knottade folket mot Mose och sade: vad ska vi dricka? Men han ropade till Herren. Och där slutar vi.
La actitud del pueblo de Dios, ¿cuál fue? ¿Fue el de quejarse? Hur var det Guds folk, hur agerade Guds folk under denna situation? De klagade. ¿Y qué hizo Moisés? Och vad gjorde Moses då? Clamó a Jehová. Han klagade på Herren. Un siervo de Dios, ¿qué hace? En av Guds tjänare, vad gör de? Murmura o clama a Jehová. Murmura o clama a Jehová. O ora a Jehová. Jaha, och vad gör en Guds tjänare? Klagar de eller ropar de? Eller ber? Ber. Mm. Moisés clamó a Jehová. Moses, han bad till Herren. Él no buscó una solución por sí mismo. Han letar inte själv någon utväg på detta. Quizás se me ocurre que podía haber cavado un pozo cerca de las aguas de Mara. Han tänkte inte på något själv och likt att göra en egen brunn i närheten. Buscando quizás algo de agua no amarga. Eller kanske till och med leta runt och titta om det finns någon ställe med drickbart vatten. Pero él no hizo nada por sí mismo. Men han gjorde ingenting för sig själv. Él agarró y decidió poner en oración. Han beslutade sig istället för att be till Herren, att söka vägen till Herren, Clamar a Jehová. att ropa på Herren. Y eso a veces nos hace falta a todos. Och det där är någonting som ibland någonting som vi behöver ta del av. Frente a un gran problema, Framför ett stort problem queremos quejarnos contra alguien, så kanske vi vill klaga på någon eller Kontra- skylla på någon contra algo. eller mot något. Y la primera la primera actitud que nosotros deberíamos tener Och den första agerande som vi gör bör vara es doblar rodillas y clamar a Jehová. är att knäböja oss inför Herren och ropa på honom. Y si seguimos leyendo el versículo 25, Och om vi fortsätter läsa vers 25. dice, y Jehová le mostró un árbol y lo echó en las aguas, y las aguas se endulzaron. Men han ropade till Herren och Herren visade honom ett slags trä. Han kastade det i vattnet och då blev vattnet sött. Jehová les mostró el árbol. Gud visade han det här trädet. Ya me pongo a pensar, el árbol ya estaba ahí. Ja, det får mig att tänka att trädet var ju redan där. Era algo que Dios había preparado Men det var någonting som Gud hade förberett för dem. y solo tuvo que mostrar. Men det enda han behövde göra var att visa det trädet. Era como el hermano Luis Carlos nos comentaba, él le mostró su palabra. Och likt vår broder sa tidigare att Gud visade honom vägen. Pero era porque él había orado. Men det var för att han hade bett, han bad. Moisés había clamado a Jehová. Moses hade ropat på Herren, han bad till Herren. Y Dios es justo para mostrarnos Och Gud är rättvis för att visa oss. ese árbol de solución. Han visar vägen, han visar det där trädet för folket. Dios había querido que pasen por esas aguas amargas. Gud ville att de skulle gå förbi det där bittra vattnet som fanns där borta. Dios tiene un propósito que vayamos a esas aguas amargas. Gud hade en plan för dem att de skulle gå förbi det där vattnet. Para que Él pueda mostrar también su poder. Så att han också kan visa sin kraft. Så att han kunde visa sin kraft. Para que podamos depender de Él. Så att vi kan tillita oss på Herren. Que podamos agarrarnos de la mano como un niño pequeño hace con su papá o su mamá. Så att vi kan ta och hålla handen likt ett barn håller sin faders hand. Veo por ejemplo al hermano Peter y hermana Jessica.
Och jag ser ett exempel hos broder Peter och syster Jessica. Cuando llegaron hoy día, Då de kom in tidigare idag entraron con las pequeñas de la mano. så kom de in med och höll handen på deras döttrar, deras små barn. ¿Por qué van de la mano? Och varför håller de handen då? Porque el papá y la mamá För att fadern och mamman van a cuidar de ellos. kommer att ta hand om dem. Y eso es lo mismo que hace Dios. Och det är samma sak, exakt samma sak som Herren gör med oss. Quiere que vayamos de la mano con Él. Han vill att vi ska ta han i handen och gå med honom. Cuando entendemos aquello, När vi entendemos el de que nos agarre de la mano. då vi förstår den här personen, den som vi håller handen i, Podemos entender que hay propósitos para cualquier problema. så kan vi se att det finns lösningar på varje problem. De lo contrario, iríamos a murmurar como el pueblo lo hizo. Och vi ska inte ta och klaga likt det folket gjorde. Él quiere cuidarnos, Él quiere amoldarnos. Han vill skydda oss, han vill forma oss. Y Pablo entendió, por ejemplo, aquello. Och Paulus förstod detta. Si vamos a Romanos 9:20, Om vi går till Romarbrevet 9:20. Romarbrevet kapitel 9, vers 20. Romanos 9:20, y dice: Mas antes, oh hombre, ¿quién eres tú para que alterques con Dios? Dirá el vaso de barro al que lo formó: ¿Por qué me has hecho así? Men du människa, vem är du som går till rätta med Gud? Inte kan väl det som formas säga till den som formade: varför gjorde du mig sådan? Dios es el alfarero nuestro. Gud är våran ledare. El que nos da forma. Han som ger oss former. Una forma semejante a su Hijo Jesucristo. Han omformar oss i sätt liknande Jesus Kristus. Y yo me imagino al que hace al alfarero. Och jag föreställer mig att den som omformar de som formar leran, Tiene una base, tiene su barro. att han har hans grund och så har han leran. Y empieza a hacer su obra. Och så sedan så börjar han göra sitt arbete. Si quiere hacer una obra magistral, una obra maestra, Och om du vill göra en finare form, una obra perfecta, en perfekt form, le tomará tiempo. så kommer det att ta tid. No será como hacer un cilindro, por ejemplo. Un vaso. Ja, det går inte lika fort som att göra ett glas. Le tomará tiempo formarlo. Det kommer ta tid att omforma den här. Quizás en algún momento romper un pedazo del vaso. Och kanske till och med ta sönder en bit av det här glaset. Aumentar más todavía de Eller, más barro. eller stoppa dit med lera. Le tomará mucho tiempo y posiblemente le cause dolor al pobre vaso al romper, al moldearlo, al tocarlo, un montón de cosas. Det kommer ta tid att göra den här skapelsen då. Och det kanske gör ont om man tar bort delar och stoppar dit nya delar. Mer lera. Y eso es lo que Dios hace con nosotros. Och det är det Gud gör med oss. En cada problema, I varje problem. en cada tribulación que tenemos. I varje problem, varje bekymmer vi har. Él nos mostró en Éxodo 15 Han visade oss i Andra Moseboken 15 que proporcionó un árbol. att han visade oss det här trädet. Y ese árbol que hizo
¿Qué hizo el árbol? Och vad gjorde trädet då? Volvemos a Éxodo Om vi 15. går tillbaka till Andra Moseboken 15. Y las aguas amargas eran endulzadas, dice. Si vamos a 25. Om vi, går, Dice, om vi går till 25 så står det. y lo echó en las aguas y las aguas se endulzaron. Då står det följande. Han kastade det i vattnet och då blev vattnet sött. I mitten av vers 25. Me llama la atención que el pueblo de Dios Det får mig att märka att Guds folk vio cómo se abría el mar såg hur Röda havet delades upp. y no pensó que quizás esas aguas amargas podrían haberse hecho dulces. Och jag noterade då att hur kunde folket inte tro att det där vattnet kunde bli till sött då de såg att Gud kunde dela upp haven. Desconfiaron del poder de Dios. De misstrodde på Herrens kraft. Y ruego a Dios en que nosotros no desconfiemos de Él. Och, Ruego a Dios que no desconfiemos de Dios. och jag ber till Gud att vi inte gör samma sak, samma misstag. Que cuando se presenten esos pozos amargos, Att då de här bekymren och hindren kommer fram vivamos confiados en que hay un árbol sanador. så hoppas jag att vi alla kommer ihåg att det finns ett sådant träd som kan fixa våra problem. Pero hay algo más que dice la palabra. Men det finns något mer som ordet säger. Dice que una vez que les había endulzado el agua, Och då står det att då vattnet hade blivit sött les dio estatutos y ordenanzas. så för det han folkets lagar och rätt. Sí. Mira, la última parte del versículo 25. Och jag gillar på som ¿Mm? därför delar han folket lag och rätt. ¿Mm? Y en el versículo 26, Och i vers 26, ¿qué es lo que nos recomienda? vad är det de rekommenderar då? Tanto al pueblo de Dios como a nosotros. Lika väl till Gud som till oss. Si oyeres atentamente la voz de Jehová tu Dios, Om du hör Herren din Guds röst e hicieras lo recto delante de sus ojos, och noga lyssna till hans bud och alla hans stadgar, y dieras oído a sus mandamientos, ska jag inte lägga på dig och hålla alla hans stadgar, ja. y guardares todos sus estatutos, ninguna enfermedad de la que envié a los egipcios te enviaré a ti. Ska jag inte lägga på dig någon av de sjukdomar som jag lade på egyptierna. Nos dice que ninguna enfermedad. Que nos dice que no va a enviar ninguna enfermedad. Och han säger då att han inte ska ge dem någon sjukdom. Las enfermedades pueden ser corporales o espirituales. De här sjukdomarna kan vara fysiska eller andliga. Y termina el versículo diciendo que Él es nuestro sanador. Och i slutet av versen så står det att han är Herren din läkare. Att han är läkaren och läkare. Y cuando Dios se encarnó hace 2000 años, mandó a su hijo. Dios mandó a su hijo. Då Gud sände sin son för 2000 år sedan. Durante todo el tiempo que vivió, Under all den tid som han levde Él fue sanando, så helade han. tanto corporal como espiritual. Det är lika väl det yttre som det inre, det andliga och det fysiska. Si vamos a Lucas 4, 18-19. Om vi går till Lukas evangeliet Capítulo 4. Kapitel 4. Lukas evangeliet kapitel 4 vers
18, 18 al 19. 18 till 19. Y eso era cuando Jesús estaba en Nazaret. Dice, el Espíritu del Señor está sobre mí por cuanto me ha ungido para dar buenas nuevas a los pobres. Me ha enviado a sanar a los quebrantados de corazón, a pregonar libertad a los cautivos y vista a los ciegos, a poner en libertad a los oprimidos. Y el 19, a predicar el año agradable del Señor. Ja, detta var då Jesus var i Nasaret, så står följande. Herrens ande är över mig, ty han har smort mig till att predika glädjens budskap för de fattiga. Han har sänt mig för att ropa ut frihet för de fångna och syn för de blinda, för att ge de betryckta frihet och predika ett nådens år från Herren. En Mateos 11:5. I Matteus evangeliet 11:5. Kapitel 11, vers 5. Mateo 11:5. Los ciegos ven, los cojos andan, los leprosos son limpiados, los sordos oyen, los muertos son resucitados y a los pobres es anunciado el Evangelio. Blinda får sin syn, lama går, spetälska blir rena, döva hör, döda uppstår och för fattiga predikas glädjens budskap. Todo ello hizo Jesús cuando estaba en la tierra. Allt det där gjorde Jesus då han var här på jorden. Y eso nos promete a nosotros también. Och det här är någonting som sker för oss också. Pero venía con una condición, Men det kom med ett krav, que hagamos lo recto, att vi gör det rätta, que oigamos sus mandamientos att vi hör hans ord y que guardáramos sus mandamientos. och att vi håller hans budskap. Ninguna enfermedad. Ingen sjukdom. En este tiempo hay un montón de problemas de salud. I den här tiden så finns det många bekymmer med sjukdomar. Y vimos que Jesús no había nada imposible para él. Och då ser vi att ingenting var omöjligt för Herren. Jesús es el mismo ayer, hoy y siempre. Jesus är densamma igår, idag och för alltid. Como leímos aquí, Så som vi läste här. los ciegos ven, Blinda får sin syn. los cojos andan, Lama går. leprosos son limpiados, Spetälska blir rena. sordos oyen, Döva hör. muertos resucitan. Döda uppstår. Tantas cosas. Det är många saker. Solo es depositar la confianza en Él para que actúe en nosotros. Det enda som fattas är att vi ger vår tillit till han. Cada prueba Varje prov nos santifica y nos hace crecer. renar oss och får oss att växa. Nos hace crecer la fe. Det får oss att växa i tron. Y nos hace dar cuenta Och det får oss att lägga märke till que debemos vivir una vida att vi måste leva ett liv de total dependencia de Dios. i total förtroende på Gud. Que caminando y si nos encontramos con aguas amargas, Att då vi går och om vi hittar bittert vatten ahí está un árbol, och om det finns ett träd, ahí está Jesús, att det finns ett träd och där finns Jesus, ese árbol que nos va a endulzar las aguas, och att det där trädet är den som kommer att söta vattnet y que nos va a permitir beber esas aguas. och att det trädet kommer att låta oss att dricka av det vattnet. Y si vemos desde otro punto de vista este pasaje, Men om vi ser detta från ett annat perspektiv,
Por ejemplo, para las personas que no conocen a Jesús. För personer som inte vet av Jesus. Me imagino que las aguas amargas en las que ellos viven Och jag kan föreställa mig hur bittert det här vattnet kommer vara för dem. deben ser todavía quizás mucho más amargas de las que nosotros vivimos. Det vattnet kanske är till och med ännu bittrare än det vattnet som vi stöter på. ¿Y cómo ellos tratan de endulzar esas aguas? Och hur försöker de då ta och göra det här vattnet till sött? Algunos recurren a supersticiones, tradiciones, ritos. Ja, vissa kanske prövar på gamla traditioner och ritualer. Tratan de buscar algunas veces quizás brujos Eller de kanske letar upp efter någon trollkarl eller häxa que traten de alejar esa amargura de ellos. som försöker att få bort det där bittra ifrån dem. Ellos no conocen de un consolador. De känner inte till den här Un ayudador. den här hjälparen. Mm. Alguien que endulce sus aguas. Någon som tar och gör deras vatten rena. Y nosotros estamos en obligación de presentarles, Och vi har den där demostrarles, vi demostrarles a, vi har i uppgift av att visa dem det här svaret. Det svaret. Så. de ofrecerle esas aguas, por ejemplo, dulces. Och att kanske ge av vårat sötna vattnet. Si vamos a Juan 7:37. Om vi går till Johannes evangeliet 7:37. Johannes evangeliet 7:37. Dice, en el último y gran día de la fiesta, Jesús se puso en pie y alzó la voz, diciendo, si alguno tiene sed, venga a mí y beba. På den sista dagen, den största i högtiden, stod Jesus och ropade: om någon törstar, så kom till mig och drick. Yo me imagino caminando en el desierto Jag kan föreställa mig att det går i öknen. y junto a mí hay otras personas igual caminando en el desierto. Och bredvid mig så finns det personer som är likadant som mig, går i öknen. Hace bastante calor, Och det är väldigt varmt. ya estamos 3 días. Vi har redan gått i 3 dagar. Entonces empiezo a buscar en la bolsa, en la mochila. Jag letar i ryggsäcken. Encuentro mi botella de agua Jag hittar min vattenflaska. y agarro y empiezo a beberla. Och jag tar den och dricker ur den. ¿Qué pensaría el resto de los que están al lado mío? Vad skulle de som är bredvid mig tänka om mig då? Qué malo, no me invita. Vad ond han är som inte bjuder på vattnet. Pero así estamos nosotros, Men så är vi. que en Luleå es un desierto. Här i Luleå är det en öken. Nosotros tenemos en nuestra mochila el agua Vi har i våra ryggsäckar det här vattnet. y a veces estamos bebiendo y no compartimos el evangelio con el de al lado. Och ibland så dricker vi ur det här vattnet och vi delar inte med oss till folket. Todas las veces que podamos, Alla gånger som vi kan. hablemos y presentemos esa fuente de agua viva en Jesús. Låt oss ta och dela och dricka av det här vattnet. Porque Dios nos va a pedir cuentas. För att Gud kommer att Un día vamos a estar en presencia de Dios. Gud kommer att redovisa allt det vi har gjort och vi kommer vara framför honom en dag. Y nos va a decir, ¿compartieron del agua que tenían en ese desierto? Och han kommer fråga oss, har du delat med er det där vattnet till de som var ute i den här öknen? ¿Cuál será nuestra respuesta? Vad kommer vårt svar att vara då? Jesús, son esas aguas que pueden calmar la sed de cualquiera. Det är de här vattnena som kan ta och släcka törsten på vem som helst. Y también es el árbol Och det här trädet kan också göra det.
El árbol es, mejor dicho, la madera sacan del árbol. Och, eller rättare sagt, man får ved utav det här trädet. ¿Y dónde fue crucificado Jesús? Och vart Jesus En, korsfäst? en un madero. På trä. Si vamos a Primera Pedro, capítulo 2, versículo 25, o 24, perdón. Primera Pedro, Petrus, Första Petrusbrevet, to, kapitel 2, vers 24. 24. Första Petrusbrevet, kapitel 2, vers 24. Näst sista versen. Primera Pedro, capítulo 2, versículo 24. Petrus första brev, kapitel 2, vers 24. Quien llevó él mismo nuestros pecados en su cuerpo sobre el madero, para que nosotros, estando muertos a los pecados, vivamos a la justicia, y por cuya herida fuisteis sanados. Och våra synder bar han i sin kropp. Primera Pedro Petrus 2, 24. 24. Och våra synder bar han en gång till. Och våra synder bar han i sin kropp upp för korsets trä, för att vi skulle dö bort från synderna och leva för rättfärdigheten. Och genom hans sår har ni blivit botade. Él llevó nuestros pecados, Han bar våra synder. murió en la cruz, Han dog på korset. murió ese madero, Han dog på trädet. y con ello nos dio vida Och med detta så gav han oss liv y sanidad. och helade oss. Así que presentemos a aquellos que necesitan de vida y sanidad. Så låt oss då visa för folket om helandet, om detta helande. Endulcemos sus aguas de mar. Låt oss visa dem det söta vattnet. Una porción de la escritura, sí, una porción de la escritura muy bonita Det här är en väldigt fin bibelvers que nos motiva a compartir el evangelio. som motiverar oss till att dela evangeliet. Si vamos a 2 Corintios, Om vi går till andra Korintierbrevet, capítulo 5, kapitel 5. Segunda Corintios capítulo 5 versículo 20. Andra Korintierbrevet, kapitel 5, vers 20. Segunda Corintios. Segunda Corintios capítulo 5 versículo 20. Y dice así: Och det står följande. así que somos embajadores en nombre de Cristo, como si Dios rogase por medio de nosotros. Os rogamos en nombre de Cristo, reconciliados con Dios. Vi är alltså sändebud för Kristus. Det är Gud som förmanar och genom oss. Vi ber åt Kristi vägnar. Låt försona er med Gud. Embajadores de Cristo, Vi är då sändebud av Kristus. representantes de Él. Vi representerar honom. Es un puesto de mucha importancia. Det är en position med väldigt mycket. Det är en väldigt viktig position. Tengamos en cuenta la responsabilidad que Dios nos da. Vi måste ta och komma ihåg våra skyldigheter i den här positionen vi är i. El ser cristiano no es un juego, Att vara kristen är ingen lek. es un camino de pruebas como
como las aguas de Mara. Det är en väg av prövningar, likt den här med det bittra vattnet. Y es un caminar junto a Dios, Det är en väg med Gud, compartiendo la fe, och att dela med tron. endulzando el agua de aquellos que no tienen un consolador. Och att söta och rena det här vattnet för de som inte har som är i samma situation som vi. Así que cada uno asuma su responsabilidad, ya sea en el lugar donde esté. Och alla av oss bör vi ta och kolla igenom det vi måste göra, och vi börjar med det. Dios les bendiga. Gud välsigne.